Jag har 7 dagar på mig att dö. Jag lovar och svär. Jag kan dö snabbare. Tjena! He got that booty. Men kolla, det är Tom Hanks. Du har rätt. Det är Tom Hanks. Det är Tom Hanks. Kan du signera min bröd? Mitt bröd. Kan zooma in. Jag kan zooma in! Jag kan zooma... För fan är det här? Jag hade också varit livrädd om... om jag såg ut sådär. There we go. Now we're cooking with flesk. I won't. There's no blue here. Fuck. Ja. Måste vara realistiskt. Ja, det är sant. Det är sant. Tom Hanks. Ja, oh, nu blir det. Nu blir det skräck här. Kolla här nu. Kolla här nu. Här. Jag kan inte skit om Minecraft nu. Slänka ju tv. Jag slår ju på trädet. Karaktär tröttnar på att jag slår på trädet. Ja, oh, jag samlar gräs. Allt jag gör. Så slå på gräs och... Åh nej, Robin gör popcorn. Någon byggde en pyramid i asfalten. Men det var väl onödigt? Ja, så som vi alla vet hur det brukar vara när man är ute och går. Att det blir typ bara en öken. Tja. Vad är det här? Aj. Gjorde ont i handen. Land clean. Ja! I got it! Hallå? Jag trodde det. Jo! Land claim dock. Åh, oh, jävla zombies! Det är lugnt, jag har eld. Nu hör du! Kines jävel! Du ser som en inte en chans. Nej, jag har ju dig. Ja, det... Tjena. Jag tyckte det var zombies. Nej! Jag är... Han infekterade mig! Han ser ut som en sån här före detta ungdomsgruppsledare som inte får vara med längre för han fick raketstånd framför barnen. Jag... Nej! Får inte döda Tomungs! Jag dog. Jag sa att jag kunde göra det på snabbare 7 dagar! Ja, nu fick jag ingen grejer till att börja. Vad schysst. Ja, bomull. Hejta bomull. Och det här ser ut som en kul grej. Där har vi en grej. Jag ska gå till den här grejen. Någon har byggt ett litet fart, vad gulligt. Och några farter? Jajamän, med Gundesman. Vad gör du? För guds skull Robin, du skulle öppna påsen med popcorn och hälla det i en skål. Vart kunde det gå fel? Bara för att vi har ju inget cam som ni kan se, så tänk er bara slutscenen i Evil Dead 2. Fast med popcorn. Det är vetenskap. Det här spelet händer fan ingenting, kan jag säga. Popcorn. Vart lite bränt då? 3,5 står nu bara. Nej. Knappt 3. Du, ja. Man ska aldrig lita på. Nej. Ja, kan jag chatta med folk? Hur chattar jag med folk? Där har vi det! AIDS. Tony, ja. Visst är det heter Tony the T-Tower Man på Steam just nu. I DayZ hittade jag i alla fall zombies. Här hittade jag ingenting. Ja, finns blommor. Ja, blommor. De ska jag ha. Åh, jag hittar något. Jag hittar något. 10 out of 10. 10 out of 10. Spelet har något. Jag är dock inte säker på om det är något vettigt ännu. Nej. Det var bara tomma soppösar där. Och en zombie. Tjena! Hej då. Sa du nog eller? Just det, ägget. Aj! Pung! Oh. Jag ska börja slåss så här i verkligheten. Bara springa in i dem och smocka till. Alltså jag kommer överleva riktiga zombie-apokalypsen när den kommer. Skitbra, jag kommer bara springa och slå dem så här.
kommer aldrig hinna slå mig. Han var dock envis. Han låter ju lite bara, sluta då! Ja, men kom igen! Åh, let me guess, du kommer springa och slå mig och bara springa förbi mig igen. Åh! Oh! How original! Sticks and stones may break my bones, but fuck, that fucking hurt! Ja, jag fick. Åh, jag fick en spade. Nej. Jag gillar ljudeffekterna! Jag måste erkänna. Jag gillar ljudeffekterna. Så det där drar en snabb runk-knappen. Det är det man inte ser i bild liksom. Nej, men... Krisp snabb runk. Ja, krisp för en ny mick. Vi vill utnyttja mickens funktioner. Ja, ja. Madness lämnar matchen, så... Åh, oh, nej! Min favoritkaraktär! Hej, min favoritband. De körde ju den här låten. Our house is a middle of a street. Our house... Du vet den. Bra låt. Jag gillar den. Här har vi. Fan, vilken trång gång då. Så vi gör med den här... Dun. Du bröt röven. Du, hade varit Daisy hade jag brytit allt i kroppen på det här fallet. Oh, här ligger något. Alltså, kan ni hålla käften här ute? Nu ska jag in här på Lidl. Det ser ut som Lidl. Detaljkännedomen är bra. Ja. Snake people. Snake people. Hej! Jag hoppar bland spikarna och ser vad som händer. Åh, nej, inte en! Ja, men då kan jag locka in dem i spikarna. Kolla här nu, nu blir de lurade. Kolla. Stenlurad. Alltså, Seven Days to Die passar, för det tar ungefär 7 dagar att spela här, sen är man död. Och nu försvann snön. Ja, när det går ut kommer snö igen. Åh! Oh. Jag tänker inte spela det här mer. Jag tänker inte... Nej. Det är över nu. Hej då, folk. Hej då.